hallå allihopa. Det här är en krukväxt som har ett namn som heter Calathea. Och det är en bladväxt, härstammar från Sydamerika men är tillgänglig i Sverige som krukväxt, inomhusväxt och så vidare. Och den mår väldigt bra här hemma hos mig. För jag pratar med den här och blåser ut koldioxid ganska ofta. Utom när jag är i min båt, men när jag är här hemma så gör jag det regelbundet. Och då märker jag på en gång när jag slår lite vatten i krukan och blåser lite koldioxid, så märker jag direkt att bladen växer. Och det här kallas för fotosyntesen. Det vill säga växter, gröna växter, avger syre och käkar koldioxid. Och då har vi en massa jävla miljömuppar runt om som tror, eller på fullt allvar är indoktrinerade att tro, att koldioxid är någonting som är skadligt. Det är bara att titta på den här vackra växten. Kolla här. Det är otroligt fint. Och även utanför fönstret. Så all grön växtlighet är beroende av koldioxiden i atmosfären. Och vi bör se till att ha så mycket som möjligt i atmosfären av CO2. Allt annat är dårskap. Det var den lilla jag hade just nu. Nu ska jag gå ut och sätta mig i solen, för det är skitvarmt och trevligt här i Stockholm idag. Ha det gott, Anna, så hörs vi. Hej!